fick 5 godisbitar. Jag fick en chokladkaka. Jag fick en 5. Jag fick en sten. Bus eller godis? Titta, jag fick en klubba. Och jag fick 3 kakor. Och jag fick ett paket tuggummi. Jag fick en sten. Bus eller godis? Jag fick en påse popcorn. Jag fick en kolastav. Jag fick tuggummi. Jag fick en sten.